1949 på sommaren så rodde vi med min mamma och min syster ut till en ö som hette Ljusör. Och på denna lilla Ljusör så berättades det första gången för mig om Lemminkäinens tempel. Jag var bara 7 år gammal. Min pappa hade dött då jag var 3 månader och 3 veckor gammal. Så jag har egentligen fått all information från min mamma och min syster. Och när de berättade för mig att det fanns en undervärld, så tog det ändå många år för mig själv att förstå att denna undervärld faktiskt existerar. Jag visste att 1987 så skulle vi börja öppna denna undervärld. Men ännu då kunde jag inte riktigt fatta att det gällde mig själv som skulle ge ut en sån story. Jag hade redan 1984 gett ut ett alfabet, A, B, C, D, E, F, G, H, I, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, X, Y, Z, O, med de tillhörande associationerna. Och det gjorde att jag fick ett stöd av min omgivning som också kunde förstå alfabetet. Och då kunde vi börja diskutera till exempel ljudet si eller ljudet se. Nu heter det här berget Siboberget. Och si är alltså balder eller Lemminkäinens ljud. Medan se-ljudet går på Sepo. Sepo är alltså ett C-träd, ABC-trädet, och det är ett annat bo än Sibo. Siboberget ligger alltså här uppe, och nedanför Siboberget har vi Gumboberget. Och mellan Gumboberget och Siboberget finns en ättestupa. Och det är den ättestupan vi kan se framför oss, så många gånger nu har den blivit avporträtterad. Ättestupan var gumman vid sin inkommande död stupar. Och vi visste att var hon stupar, där är ingången till denna undervärld som vi nu är på väg att beskåda. 1987 råkade vi dessutom ha bott 50 år i det hus som jag är uppvuxen och född i bastun. Och då de människor som hade förstått alfabetet, som jag hade träffat i Goa, som vi hade redan liksom använt ljudet, som det gjorde att vi kunde förstå att det här baserar sig på ett ljudsystem. Och de kom alla till ett som vi kallar för Goa Trans Singeldans Party 1987. Och då berättar jag storyn om Lemminkäinen, om Ball där. Och den storyn gjorde att de människor som då fanns på plats började tänka själv att om vi nu skulle öppna det hela. Så jag var i min stadslägenhet i Helsingfors där jag fick ett telefonsamtal att arbetet här har börjat här ute vid Gumbostrand. Så det var helt utanför mig själv. Jag har aldrig ett order åt någon att börja gräva. Utan det kom utifrån ett eget, ska vi säga på eget initiativ. Så kom de själva och föreslog att vi kunde ju börja gräva. Det var med spadar, skottkärror och ämbar, hinkar väl ni säger. Som här finns, man kan se ännu en rand där borta. Och där låg den gamla vattenranden på den tiden
Det hade alltid varit vatten där mellan Klockstenen och Sibboberget. Och redan som småpojkar så tyckte vi om att rulla ner stenar där uppifrån. För det sa då plask när det föll ner. Det torkade aldrig under sommarmånaderna utan det var alltid lite gyttigt. Där kanske riktigt torra sommar så kunde man se att det torkar ut. Nu hade det berättats för mig att det var två berg men lokalbefolkningen sa att det bara ett berg. Eftersom hela den här vägen ner på den tiden var helt fylld så man kunde inte tänka sig att det var två berg. Utan det faktiskt såg ju ut som ett. Men de har två namn, Sibboberget och Gumboberget. Så de där namnen redan gav mig en tanke att det måste ju gälla två berg. Det första de gör är att de börjar gräva ner. För mig hade det berättats att det var blockerat med stenskivor. Blockerat med stenskivor och det visste också de här som började gräva. Efter det de hade tagit bort de här runda stenarna som småpojkar hade rullat ner och tagit bort den gyttja som fanns så kom de fram till någonting som såg ut som sten. Och för oss måste det ju vara den första stenskivan men många specialister sa att det är nog bara urberg att här är ingenting. Men sen kom Hakulinen vår som nu sedan har stött och gjort det hela. Och han borrar en borr igenom och det kom igenom så vi visste att nu gällde det en skiva. Och då föreslog vi att man skulle ta en stor kranbil som skulle göras fyra hål i skivan och på det sättet lyfta upp stenskivan för att sen komma till följande skiva. Men vi blev uppmanade att spränga så den sprängdes sönder den där första skivan. Efter den kom det en liknande skiva igen. Som också borren gick igenom. Och då sprängdes också den bort. Och så kom det väl ännu till en tredje skiva neråt. Och också den sprängdes bort. Men den fjärde skivan så gick han igenom urberget på nedre sidan. Och det är första gången och enda gången han faktiskt har rört urberget. Hakulinen, han kunde inte veta att det var inga fler skivor utan där var vi nere vid urberget som är alldeles där nere man kan se. Och då står vi i ett fyrkantigt hål som de hade grävt ner sig med de där skivorna. Och så mellan, alltså under ättestupan är en nästan naturlig spricka. Bara var infälld ett stenblock. Och det var mycket väl kamouflerat. Vi fick stå och titta och stirra på det flera timmar för vi kunde tänka oss att den nedre delen av ättestupan består av ett stenblock och när Hakulinen slår in sin borr igenom så gick den igenom. Och då förstod vi att nu är vi rätt. Han sprängde också bort det stora stenblocket under ättestupan och kom fram till ett stenblock till. Efter det stenblocket, det följande, så kommer vi fram till det som vi kallar för grå massa. Den gråa massan har undersökts av många stenspecialister. Men själv ser jag att det är på något sätt urbergspulver som har använts som grundmaterial till det som fylldes in i vattenlåset som numera har varit fyllt och under fem somrar har sprängt.